studiejagarna för det här gången. Det är Simon Kodin som vi ser där och det är Linköping och Lennars. 22.49 är det Svenskan på Karlsson. 23.00 är det Gullin och Klara Lundin. Och Kresten gör 23.81 där vi återstår i 25 meter och tar den här för att ta Jonas Holmström på andra sträckan, sen är det Neptun som ligger tvåa, Simon Sjödin, han simmade på 49 och 23 och sen hade vi på Södertälje Erik Brandt, 49,87 i vattnet för Neptun, Linus Mokusson och på Södertälje Ludvig Havskog. Linköping är på tredje platsen med Tom Andersson och Hörnans.